Jean. Sure, Lolo boys. Och så kan du slå in det ramlösa på en gång. Varsågod. Hallå? Mortensa vill ha. Men Mortensa kan inte få. Men det skulle aldrig gå. Mortensa skulle kutta sin kusin för henne. Mm. Ja, ja. Det är ingen grund för henne. Jag slår bara. Innan vi går därifrån, hon kommer vara i Mortensas famn. 500 spänn. Nej, men se till att fixa det. Ramlösen hittar du där borta. Saffron. Ursäkta. Jo, det är saffronsbulle. Ja. Ja. Visste du att saffron kommer ursprungligen från Iran? Ja. Vi har saffronsbulle, vi har kanelbulle. Men vi har också saffronris, men varför finns det ingen kanelris för det? Ursäkta mig. Kanelrisen är borta. Vill du? Och du är... Inte intresserad. Men du kanske... Vill slippa dig. Men vad säger du som att... Du sticker härifrån. Can live, live me live without you. Ja, inte igen! Gaslund! Gaslund! Va? Gaslund! Gaslund! Jag tror han menar kassa. Ja, ja, töm den! Vilken jobb du är alltså. Riktig zebido. Varsågod. Och resten, vad... Ja. Sämsta jävla skitkiosken någonsin! Joldas, det finns ingen mer. Hur fan kan du råna mig innan en helg? Alla vet att man tömmer innan helgen. Jag måste ha mer! Hur mycket kostar den? 10 kronor styck, 2 för 15. Jag måste ha något dyrare. Kanske cigaretter. Va? Ja, cigaretter du kan sälja jättedyr på den svarta marknaden. Och på tal om svart marknad. Låt mig berätta om till exempel maskerad. Vi säger det var en kille, han skulle på maskerad. Han har inga pengar så han måste klä ut sig som en svart strumpa. På vägen till maskerad, han mår dåligt. Han har många problem. Han kommer in i butik. Han förolämpar på affären. Han skrämmer flickor. Han vill ha pengar. Jag har inte tänkt på att helt plötsligt... Står en kriminalinspektör bakom dig med en pistol riktad på ditt huvud. Redo för att avfyras ifall du skulle visa dig vara omedgörlig. När du rör dig med en sojlen. Everything you say will use against you under court law. Och jag blir så jävla trött på dig. Varför ska du alltid prata som om du vore i en roman? Tror du det är Beck eller Wallander? Snacka inte skit om Beck eller Wallander. Jag säger vad fan jag vill. Picka mot din huvud, revolver, vad som helst. Jag kommer kutta dig någon gång. Rätt så skötte jag mig. Vilka fan är ni? Torkel. Och Mortensa. Shh, shh, shh.